I det här projektet och GZ800 så levererar vi ju transformatorer till världens största projekt för HVDC VC-teknik, den nyare moderna HVDC-tekniken. Där det är 800 kilovolt och 8 gigawatt effekt som ska överföras från nordvästra Kina till östra då, där konsumenterna finns. Över 2300 kilometer lång är den här kraftlänken. Och en stor del av poängen är egentligen att ha förnybar energi genererad av solkraft och vind i ökenområden då till östra Kina till konsumenterna. Det tar jättelång tid att planera den här transporten. Teamet har tagit ett helt år planering tillsammans med Trafikverket och andra aktörer för att få till alla tillståndsprocesser och åtgärder på infrastrukturen som måste vara på plats innan själva transporten utförs. Hela ekipaget väger 820 ton. Det är fantastiskt att vi har lyckats, att vi står här idag och snart ska se den här rulla iväg. Jag är oerhört stolt över hela teamet som besitter en teknisk kompetens i världsklass. Och det är just den här tekniska kompetensen som gör att vi är världsledande här i Ludvika. Vi fortsätter att leverera rekord efter rekord tillsammans för att det här är ett lagspel. Alla delar är lika kritiska för att kunna lyckas med de här leveranserna.